det ska inte vara för liksom form. Ja, det är 20-tal, då var det raka kläderna. Ja, precis. Från... Vad är det för slags kostym eller vad är det vi kommer att få se på scenen? Ja, det här utspelar sig 1939-43, så det är det där skiftet där vi kommer få se i modet och lite tidigare. Finns det något särskilt plagg här som du har jobbat med nu under den här produktionen som du tycker är speciellt, som du gillar riktigt mycket? Nej, det är Saras klänningar gillar jag mycket, och så gillar jag Magdas klänningar också. Magda Goebbels, hon har väldigt fina, hennes garderob går i benvitt och svart. Jag gillar alla kläder. Även herrarnas Goebbels kläder är jättefina, och Florians kläder också är jättefina. Och det är ju Therese som skär och skär om, så det är alltid totalt skräddarsytt till herrarna. Mycket flott. Det är en Sara-klänning där. Också en sån 30-talsmodell som är sydd i lite olika, som blir väldigt fin på. Och sen så ska hon ha en cap till utanpå. Som också ska det vara en vinröd strutsfjäderkant här nere. Och de här modellerna, det här är en befintlig modell som jag har snott från en teckning. Men det är ingen modell som du har sett på Sara Leander själv? Nej, det är ändå teater. Och de man ser henne i, de är inte hennes privata klänningar, de... Det är ju ganska diskreta, och filmklänningarna är ju på ett sätt. Och sen får vi ju inte glömma bort också att man måste ju tänka på den kvinnan som ska göra Sara, så att man jobbar med hennes kropp, hur hon ser ut, så att hon, man får rätt känsla på henne. Tycker jag. Så man får ju så jobba med den artisten man har och göra så att det passar på den artisten. Det går ju inte att hålla på att jobba emot artistens kropp. Vad är det som är roligast med att göra just den här produktionen? Tiden är ju rolig, och jag gillar ju opera, det är min favoritkonstform, scenform. Så det är jätteroligt, jag är jätteglad, jag gillar musik, sån här musik också. Och det är roligt också med nyskrivet verk som ingen har gjort tidigare. Så det finns ju inga referenser på det här, vad vi ska göra, utan det är ju Claes som bestämmer, och sen tillsammans med mig och herr Östberg då vad vi gör, och kompositören och alla andra är här. Och det är ju kul, det är ett grupparbete det här som alla får med att tycka och tänka lite. Stänger vi butiken?